Nu har vi bytt trummis och jag har snackat lite. Och då ska vi ta med idé nummer 10 som heter Jag vill festa och dansa limbo. Det är Herman då. Alltså det är trummisen Herman som ska få höra den. Och den som har gjort text och musik, det är Herman Arnesson. Jag vill festa och dansa limbo! Thanks a lot.